Nu flyger vi. Boom! Ja. Inte kunde vinna den här matchen. Då fick ingenting av sitt nyförvärv. Och boom! Det är fest uppe nu, ja. Växelspelar med Chambers. Och ännu en miss. Smith. Nu flyger titta. Vi. Boom! Kan ta de där väldigt udda skotten. Och passa. Underbar alley-oop som Andrew Smith.